Hej och välkomna till spelarutbildningsprogrammet på Gavlehov. Nu pratar vi med en av våra yngsta spelare, Melvin Larsson, 12 år. Hej Melvin! Hej! Du är med här för första året nu, va? Ja. Hur känns det? Det känns jättekul. Hur tänkte du i morse när du kom här och såg alla ungdomar som var här? Ja, men jag är lite nervöst och men det skulle bli kul. Mm. Vad har du fått göra idag? Ja, allt förutom fysen i Omegahallen. Så du har det passet kvar här nu? Ja. Mm. Och hur tycker du så här nu då att det har varit? Tycker jag det är jättebra. Så du ser fram emot nästa gång redan? Ja, det gör jag. Då ser vi fram emot att få träffa dig också, Melvin. Ja. Ha det så bra. Ja. Hej. Tack. Tack så mycket. Tack så jättemycket för att du har tittat på klippet här från Innebandy for All TV. Passa på att följa vår YouTube-kanal, prenumerera och se de senaste hetaste klippen ifrån Innebandy for All TV. Följ oss också på sociala medier, Instagram, Twitter och Facebook där våra konton heter Gastriklands Innebandyförbund. På återseende.